tillbaka till Pizza Hut nu. Ja, de är vid bussen på bron. Ja. Ja, en springer fram. Han är vid lastbilen. Ja. Jag skadar. En död. En till där. Han är död. Bra. Tror vi fucking Veper. Då har vi nog dödat alla spelare. Förhoppningsvis. Tror jag fick båda av dem.